kolla in den här killen. Han byter hela tiden. Byter instrument. Pelle Hedeblom på kontrabas, banjo, mandolin, lapstid, you name it. En applåd. Han är något som magiskt, eller nästan i alla fall, som sadelmakare, eller hur? Lärling. Han är lärling. Han är lärling, han kan ingenting. Han är lärling även i det här bandet, kan man säga. Han försöker lära upp sig då, och ja. Det går sådär. Det går rätt bra, tycker vi. Vi är nöjda. Okej. Känner ni? Vad är det där, eller? Jag går ut på alltså som jag sa innan, lite under att jag ens är här, va? Det är ju lite oblomovskt av oss. Så, ett tag. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet, du har det till. Jenny's not alone anymore. She's sitting in her car waiting for more. And she laughed, hearty song. You will arrive any second now. Good luck, she said to him. When he said, I want you bad. Everyone wants me, no one gets me. And I mean that in both ways. Any day now.